Okej, vi går vidare i mina mänskliga Turkish getup. Och nu gör jag ett försök med på Turkish getup med 70 kilo kille. Så där snackar vi ett YouTube-rekord. Okej, super. Mänsklig turkisk getup. Nu ska vi bara gå ner också. Ja! Fortsätt, fortsätt. Mänsklig turkisk getup med 70 kilo. Pose. YouTube-rekord garanterat. Boom!